Välkommen till mitt tvåfasavsnitt här. Och som ni såg, jag har skaffat en argontub, gasflaska. Så nu kan jag tiga upp röret. Och innan jag glömmer, några personer jag ska tacka. Jag kan inte alla namn här nu. Daniel Ekberg, Fredrik Rosengren, Sackvik och min egna farsa som swishar mig pengar. Kan du köpa den där. Sen vill jag tacka Viktor, mekaniska. Han sponsrar lite Wolfram. Och jag ska tacka dig också, Henrik. Jag har inte fått dina grejer än, men de kommer väl på posten imorgon eller övermorgon. Nej, också lite Wolfram och gaslinser. Och sen något nytt som jag aldrig sett förut. Super thanks man kan göra på YouTube. Moppepojken och Toddemone hade gjort såna här super thanks. Man kan betala för att ge extra synliga kommentarer och jag får lite del av pengar. Jag har aldrig varit med om det förut, så att förlåt om jag inte visste vad det var för något innan, Toddemone. Men i alla fall, tack för att jag hjälpte till. Så att nu kan jag äntligen tiga upp röret. Och jag säger direkt att jag är ingen superexpert på tiga. Jag har inte tigat på många år. Jag är jätteringrostig på det. Så att jag fick gå och slipa elektroden oftare än jag vill medge. Som sagt, röret sitter ihop. Vissa strängar är jävligt bra. Andra gick rent åt helvete. Och det var extra svårt på den smalaste biten av röret. För man måste ju följa med runden när man kör. Och det är en riktig utmaning. Som sagt, jag är ringrostig. Det ser bra ut på vissa ställen, men det är bättre än flusstråd i alla fall, det lovar jag. Så, och på de större diametrarna så var det mycket bättre. Men ja, ni får se hur det blir. Så anklaga mig inte för att göra grodlortar. Vad säger man? Learning in process. Man måste svetsa många timmar för att bli riktigt duktig på det där. Men ja, nu snackar jag för mycket. Vi sätter igång så ska ni få se mig tiga. Får ni se hur det går åt helvete. Så vi kör. Då är röret nästan till färdigtigat. Jag har ju stingen kvar att köra och sen ska jag tillverka en ljuddämpare. Men det ser väl ändå okej ut. Jag kan visa de svetsarna som ser ändå okej ut.
här. Det var faktiskt jävligt snyggt. Här fick jag till det. Det här är en flusssträng så den kan ni ignorera. Men jag hade väldigt svårt att få till det i de här små. Det var här jag började också. Och då var det svårt att få till rätt inställningar på svetsaren som den är relativt ny. Ja, den är ju ny när det gäller tigsvetsning. Så jag visste inte vilka inställningar jag skulle ha. Hur utstick på elektroden, gasflöde. Jag hade jättemycket att tänka på. Så att jag lyckades lite där. Men här ser det åt helvete. Och sen körde jag med fel elektrod från början. Jag råkade köra med en för aluminium istället för stål. Och det gick inget bra. Jag vet, Viktor. Grå var för stål. Jag hade råkat ha grön för den låg i samma låda som grå. Alltså lådan såg likadan ut. Och grön är för aluminium tror jag. Så att det gick inte superbra för elektroden slaggade ihop rätt så fort när man körde. Men sen när jag bytte till rätt, då var det faktiskt helt okej. Då har jag lyckats få till sådana här bra strängar. Men vi monterar på den och får se hur det ser ut. Sen bort igen och börja tiga stingen. Lite tajt in där. Vi får se om det går att fixa till med fästet sen. Kanske inte så bra som brytning. Men den sitter i alla fall. Det blir nog bra i slutändan. Ja, vad säger vi? För godkänt. Det är lite fula fläckar här. Det är där jag hade flussat ihop när jag punktat piporna. Flussen förstör verkligen när man ska tiga. Det smälter inte lika lätt. Jag tror det är oxiden som förstör. Då ser vi, är det godkänt. Sen svetsar vi på stingen där. Och så tillverkar vi en ljuddämpare som ska sitta där. Jag tror att jag tillverkar ljuddämparen först innan jag svetsar upp den här. Ja, jag ska bygga ljuddämpare på det här avsnittet. Tror jag, om det inte blir för mycket tid. Jag kanske får börja med ljuddämparen nu och avsluta i del 4. Det här är ju del 3 av avgasröret. Men det ser bra ut. Ska vi se en helhet här. Det ser maffigt ut. Ja, nu påbörjar vi med ljuddämparen.
I'll show you. Ready? Go! Kameran dog där så att ni hann inte se mig göra klart den här. Men det här är faktiskt en stycket på ljuddämparen. Där, så tillkommer en liten pipa här. Nu ska jag svarva till stycket som den här innerröret ska sitta fast i. Och sen blir det ett till stycke som är här som ska sitta fast på avgasröret.
börjar se bra ut nu. Och då menar jag tillsvetsningen. Nu är det så tjock godslek på den här så det kanske inte visar sig rättvist, men ja, det börjar likna något i alla fall. Ungefär så här kommer det se ut. Som sagt, det tillkommer en pipa här. Här ska jag borra och gänga i den så att den dras åt mot den här. Och den här, jag vet inte om jag ska helsvetsa den här mot stingen. Eller om jag ska göra en, som det brukar vara på rör, en liten hylsa som man bara... Oj. En liten hylsa som man bara kopplar på och sen dras han fast med fjädern. Vi får se vad som jag tycker är smidigast och snyggast. Det är nog snyggast med sån där med fjäder. Ja, vi får se. Det blir nog bra i slutändan. Det blir nog tyvärr allt i det här avsnittet. Jag hoppas på att få göra klart ljuddämparen, men jag hinner tyvärr inte det. För det är torsdag kväll för mig nu. Jag sitter och redigerar för fullt. Jag bara gjorde det sista nu för att filma och jag måste avsluta det här för att hinna få upp den här till imorgon fredag. Så jag hoppas att ni fann nöjer avsnittet och tack för att ni kollar. Det uppskattar jag stort. Och följ mig på Instagram, ni som inte gör det. Där brukar jag lägga upp i förväg vad som har gjorts, så får lite hints vad som är på väg. Och stötta mig på Patreon, ni som vill göra det. Skänk lite pengar varje månad för att stötta min kanal så jag kan fortsätta med det här. Och köp mina merch. Jag har tröjor och caps. Så tror jag även ha kaffe, temuggar man kan köpa. Som jag har designat själv, så köp det. Och sen, vad mer? Ja, vad gör vi nästa avsnitt på Too Faster? Vi fortsätter med pipan. Då borde den bli klar, ljuddämparen blir klar. Och då ska jag börja fokusera på insuget. För jag ska byta förgasare till mindre. Och insuget är nu för stort eftersom det har varit en 36 minuters förgasare. Så att insuget måste snickras om. Jag vet inte om man måste bygga från början. Och nästa fredag då fortsätter vi med bruksar och sen då kör vi montage av allting. Får se hur långt vi kommer. Men tack för att ni kollade och syns nästa fredag. Ha det så bra.